när man ska dela på saker är det ju inte alltid man har sån tur att det går att dela lika. Vi ska titta på ett exempel här. Nu har jag lagt fram 8 stycken pennor och nu tänkte jag att jag och Emil och Lina ska få dela lika på dem. Så vi försöker dela upp det här så att det blir jämnt. Lina får 2 stycken pennor här, Emily får 2 och så får jag 2 stycken. Och så om vi ska fortsätta dela ut de här, då kommer ju några få mer och någon få lite mindre här. Så att om det ska bli rättvist, då blir det ju bara 2 stycken var och så blir det 2 stycken över. Och så blir det ganska ofta när man räknar division i verkligheten att det går inte jämnt upp som det oftast brukar göra i exempel i matteböckerna. Det vi egentligen har gjort här är att vi hade 8 stycken pennor som vi delade på 3 personer. Och det som hände var att vi fick ju 2 stycken var. Men vi kan inte stanna riktigt där, för 8 delat med 3 blir ju egentligen inte 2. På något sätt måste vi tala om att det blev lite över här. Det blir ju 2 stycken pennor över. Och då kan man göra så här att man skriver 8 delat med 3 är lika med 2. Och så skriver man rest 2. Det betyder det här som blev över, det som inte gick att dela upp mellan de här 3 personerna. Slår man ut det här på en miniräknare kommer man få ett decimaltal istället. För miniräknare räknar sällan med rest. De räknar det som ett decimaltal. Men vi kan ju inte dela pennorna så att det blir liksom ett tredjedels pennor eller halva pennor. För då har vi ingen nytta av dem. Så ibland när man räknar division, då har man mer nytta av att se så här, hur mycket var det som blev över. När alla hade fått så mycket de skulle få. Vi tar ett exempel till här. Om vi tar 7 delat med 3. Jag tänker alltså att vi hade 7 stycken pennor, så vi lägger bort den. Vi har 7 stycken pennor som vi ska dela mellan mig och Emil och Lina. Då blir det ju fortfarande så att vi kan få 2 stycken var. Lina får 2, Emily får 2, jag får 2 och så har vi en över. Alltså 7 delat med 3 är 2, men med rest 1. Det är ju den där pennan som är över. Det man kan tänka ibland om man inte vill hålla på och lägga upp pennor så här, för det kan ju vara lite besvärligt. Det är att tänka så här, hur många gånger går 3 i 7? 3 går ju 2 gånger i 7, får plats 2 gånger 7. Och därifrån, och det är därför man skriver en 2 där då. 3 går 2 gånger i 7, men då har vi en över. För 3 gånger 2 är ju 6, då blir det en över. Samma sak här, kan vi tänka 8 delat med 3. 3 går 2 gånger i 8, för 3 gånger 2 är 6. Och då har vi 2, från 6an upp till 8an har vi 2 kvar. Det är den där resten. Vi tar ett sista exempel. Vi tar 8 delat med 5. Då kan vi plocka tillbaka den här pennan så att vi har 8 pennor. Men vi tar bort de här lapparna. För nu tänker vi att det är 5 personer som ska dela på de här 8 pennorna. Då får vi göra först en i varje här. En i varje hög. 5 högar. Sen kan vi ju inte göra något mer med de här sista 3. För nu har vi redan 5 personer fått en var. Och då har vi ju 3 stycken över som blir resten som vi inte kan fortsätta dela ut. Alltså 8 delat med 5 blir 1 med rest 3. Vi kan också tänka så här, 5 går 1 gång i 8. Vi kan inte ta 2 gånger 5 för det blir 10, det blir för mycket. Men en femma får vi få plats och då har vi 3 över. Det är den där.